kakakafuniambi papelula. Jag känner, hej, känner fiskfena. Och lyckan kommer när tjuven går. Ja, det här är Lord JS, den musikaliska samurajen som kommer till er med en svensk nyhetsvideo. Här. Ja, så är det. Ja. Först och främst kan jag rapportera att det är fint väder här. Ja. Och inga jävla mygg är det heller som det var förra året när man hamnade i en sån här jävla satans myggoffensiv. Ja. Ifall ni minns det, ifall ni såg den videon. Ja. Har ni inte sett den kan ni se den nu fortfarande. Jag lämnar länk till den uppe i korterna. Ja. Och så kan jag också rapportera att det fortfarande är bra med mina vänner Mr. Trucadus 95 och Mr. Dante, vilket är kapten Latino. Ja. För Trucadurus har inte fått en återfall av sin, ja, ni vet vad, ni kanske vet vad han drabbades av förut. Ja, hur som helst. Jag ska inte nämna det nu, men i alla fall. Och Mr. Jonte har heller inte fått en återfall av sin satans jävla skitdepression. Så, det är ju bra det, ja. Tycker jag i alla fall, eftersom de är mina vänner och sånt där. Ja. Sen måste jag åter också tyvärr säga att det är fördröjning på nya avsnitt utav Hemkokt och Löskokt, tyvärr. Ja. Förhoppningsvis, kanske, dock det kommer något annat. En ny svensk serie här på min kanal, här på Lord JS alltså. Kanske den redan har kommit ut vid den tidpunkt ni ser den här videon. Det vet jag inte riktigt, för jag filmer det här lite grann i förväg kan man säga så att, ja. Ifall den serien inte har kommit ut så ska jag inte göra någon sån här spoiler här nu och berätta vad det är, utan det får ni se istället, ja. Men har något avsnitt utav den serien kommit ut, alltså första avsnittet kan man säga, så kommer det vara länk antingen uppe i korterna eller i slutskärmen av den här videon till det, så ni kan gå och titta på det, ja. Jag ska också meddela att det tyvärr inte kommer några fler videor här på Lord JS om han Folke Blom, tyvärr. Så är det, ja. Folke Blom, alltså han som en gång i tiden tog hela Dalasågen med storm. Ja. Ja. Han är ju en sån här så kallad legendarisk gubbe, han Folke Blom. Ja. Precis som Nisse Åhl och Björnback Malte och Jakobes Kurt bland annat, ja. Men inte han Taxi Gunnar, för Taxi Gunnar är fan ingen legend. Orsaken till varför Taxi Gunnar inte är någon legend ska vi fan inte prata om i den här videon. Nej, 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 nej. Sen vill jag också meddela om slutligen här att antalet svenska videos här på Lord JS kommer att minska relativt radikalt. Ja, så är det. Och de flesta av mina svenska videos kommer istället att gå på en av mina andra YouTube-kanaler istället. Ja. Av hemliga privata orsaksjävlar. Ja, så är det. Definitivt. Utan tvekan. Utan syffjördes. Ja. Ifall ni undrar om Holly och Teja, ursäkta, ifall ni undrar om Holly och Teja är här med mig nu, så är de inte det. Nej, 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 nej. De är hemma och kollar på TV. Eller spelar de brädspel, jag vet inte riktigt. Men det spelar ingen roll. Hej då från den här videon. Viva la revolution! Ja.